Så. Du får inte trycka på denna knapp. Den här? Ja. Inte förrän jag är klar då. Nu ska vi stridas! Nu ska vi stridas, nu ska vi stridas, nu ska vi stridas. Vänta, gör ni det? Nej, Katarina! Det här var så. Man strida, så vi strida. Strida! Ja. Jag tänker strida. Katarina. Vad ser jag här? Nu är inte så där. Fyga nu, Katarina. Men jag orkar inte hålla. Men du ska klara det här bästa för att hålla. I feel the need for bleed. Why Dracula here? Dracula got bridge club today. I don't like mix. Nu tycker jag bara... Nej, tryck inte! Jag tänker inte göra hela, Stefan. Du måste göra det hela. Nej! Joho! Tryck inte på knappen. Jag tyckte, men det hände ingenting. Det är för att den filmas nu. Det är tråkigt. Dina. Jag vet, när jag har gjort färdigt den där ön, då kunde jag göra kanske några figurer att det blir så här, att vi kan spela in en film. Mm? Det blir bra. Det tycker jag inte. Ja, men då filmar jag inte. Katarina, okej. Okay. Du får då filma, om du vill. Vill du då bara filma? Ja. Ja. För då håller jag i. Men bara på den här fighten, okej? Okay? Okej, okay, ja. För jag kan inte göra på alla fighter. För du vet ju att jag inte orkar. Oj, allt det där spelas in. Allt det här ljudet. Planen brinner. Nej, Cyrus kommer. Vad sa han? Nej. Haha! Katarina! Vad? Det får vi väl göra? Du får inte göra så. Katarina! Vad sa jag till men dig? Men det är jag som filmar! Att jag får göra det. Ni gör inte vad du vill. Men det här är tråkigt. Nu äntligen. Så. Finisher.
Sådär ja! Jag har vunnit!